Ja, hon var den yngsta av systrar när hon startades för 10 år sedan. Och redan första året så fick hon 200 000 besökare, långt fler än någon hade kunnat ana. De flesta som besöker henne, det är främst bohuslänningar, men en tredjedel är faktiskt utsocknes. Ja, Bohusläns museum är idag till utställningar, förlagsverksamhet, konst, kultur, gamla bildäck, museimat från Bohuslän, litteratur, forskningsprojekt, ja det är väldigt, väldigt mycket. Och idag var det många som kom för att gratulera henne. Ja, och jag veckopendlar ju nu för tiden mellan Ljungskile och Stockholm. Men så ofta jag har tillfälle så tittar jag in här. Är du stolt idag när du var med och startade och drog igång alltihopa? Ja, det var ju en veritabel häxprocess då med seanser på torget och allt möjligt sånt där som leddes av en opposition då som hade lite olika inriktningar. Men min uppfattning är ju då att det var ett enigt landsting och en enig arbetarrörelse i Uddevalla som säkrade det här museet. Och nu kan ni säga, vad var det vi sa? Ja, ibland så brukar jag reta de gamla motståndarna med att säga att jag måste be om ursäkt för att jag hade fel och sa att det blev bara skulle bli bara 100 000 besökare, men tyvärr så har det blivit 200 000. Har du varit här på museet förut? Nej. Då har du inte det första gången? Mm. Hur tycker du det är? Spännande. Vad tycker du om museet? Jag har bara varit praktikant sedan 1 mars, men jag trivs jättebra. Jag träffar man alltid mycket folk, så det jag trivs jättegott. Vad är bäst med museet? Ja, här finns allting för alla åldrar. Vill säga det finns allt, tycker jag. Är det första gången du är på museet? Ja. Hur tycker du det är då? Bra. Varför det? Jo, för det är roligt och så är det många djur och sånt. Det är roligt. Vad är bäst med museet tycker du? Ja, såna där tycker vi. Såna där sånger och gamla sånger och musik. Det tycker vi om. Det gör vi. Är det roligt att komma till museet? Ja, det är det. Intressant att titta på sakerna. Ja. Vad är bäst? Ja, det var utställningen där nere tyckte jag om gamla saker då. Vad tycker du om bildäcken utanför då? Ja, de var väl inte så tokiga. Varför är du här då? Bara på en liten ferietur. Mm. Vad tycker du om museet? Kjempemorsomt att vara här. Det var väldigt överraskande. Ordentligt flott. Mm. Ja. Är det ovanligt? Ja. Är det ovanligt som museum tycker ja, du? Ja, väldigt. Väldigt original måte att ha utställningen på. Mm. Tycker du om det? Ja, liknar väldigt gott. Vad tycker du bäst om med museet? Ja, för det första det är den nya reformen, det öppna huset, det är tillgänglighet och beröringsmöjligheter. Det särskilt observerar man med barn. Vad betyder museet för Uddevalla och för regionen? Ja, det är det enda som man kan skryta om. Ja, är det enda som man kan skryta om? En av dem som i så fall kan skryta, det är Arne Bergemo som var en av dem som verkligen startade alltihopa. Välkommen hit Arne. Men det var inte så att det var odelat förtjust i början. Det var många motstridiga viljor med att bygga det här museet. Ja, det var ju starka motsättningar. Men jag vill poängtera att det var inga motsättningar som följde partilinjerna. Utan det fanns pillskyndare och motståndare inom alla partier. Och då var det framförallt att det var för dyrt tyckte man? Det var penningfrågan, alltså museet ville nog alla ha, men det var naturligtvis en kostnadsfråga. Och så blev det en diskussion om ska det vara ett museum eller ska det vara en sporthall eller ska vi få något annat för pengarna? Ja, den fördes ju inte bland de beslutande för det var en helt orealistisk fråga därför att statens pengar och landstingets pengar kunde man ju inte använda till en sporthall i Uddevalla. Tog det lång tid innan ni väl kom fram till beslut att man bestämdes för ja, vi ska bygga ett museum? Ja, det tog väl en viss tid förstås för det är klart att det är mycket förarbete innan man kan gå till beslut i en sån fråga. Och det hängde ju på håret många gånger om det skulle gå. Det var inget större problem med landstinget.
Jag vågar nog påstå att landstinget var den drivande i frågan, och det var ju där också motionen hade väckts och utredningen, förberedande utredningen hade gjorts. Vad var visionen? Du själv till exempel, vad ville du att det skulle bli för någonting? Ja, jag ville att det skulle bli ett allaktivitetshus där, där skulle bli ett folkets museum. Där det inte bara skulle vara ett ställe där man samlade saker och vårdade och satt i glasskåp, utan det skulle vara ett ställe där man verkligen tyckte var roligt att gå och förnya sig. Det skulle vara en viktig byggnadssten i folkbildningsbyggnaden. Har den visionen blivit uppfylld, Hans Mannenby? Ja, precis vad jag tycker. Det var ju väl formulerat av Arne. Ett allaktivitetshus, det är ju precis det det har blivit, och mindre ett traditionellt museum. Vad tycker du att det betyder för Bohuslän, Arne, museet? Ja, jag tror och för regionen, rättare sagt, inte bara för Bohuslän. Nej, jag tror det betyder väldigt mycket, därför att museets verksamhet skulle också vara så att det skulle inte vara inlåst på ett ställe, utan visst skulle man där genom föredrag och så sprida kunskap, men man skulle också ge sig ut i bygderna och ha en nära kontakt med hembygdsrörelsen, som ju är en av stiftarna, och det är väldigt viktigt att man har den kontakten med hembygdsrörelsen. Mm. Vi ska prata snart, Hans, om museets roll framöver, och då handlar det väldigt mycket om regionen och kontakter utåt. Men vad betyder museet för Uddevalla? Jag tror att det betyder väldigt mycket för lokalbefolkningen, som just detta allaktivitetshus som Arne pratar om. Det är ett ställe dit man slinker in och tittar på en sak, som någon flicka uttryckt i den här undersökningen har gjort. Eller man går och tittar på en hel utställning. Men det är också viktigt som turistmål. Så att det betyder mycket både kulturellt och ekonomiskt. Är du stolt idag, Arne? Ja, det kan jag väl vara. Det är ju roligt att bli så gammal som man upplever det här 10-årsjubileet och se att förväntningarna inte bara har gått i uppfyllelse utan överträffats. Och museet, det handlar inte bara om allt det här publika, alla utställningar och aktiviteter, det här alla aktivitetshuset, utan det finns också väldigt mycket bakom kulisserna. Och idag har man öppnat och visar lite grann det som finns fördolt i magasinen, och vi har också kikat bakom. Vi är nu nere i Bohusläns museets basmagasin, där hyllorna verkligen dignar utav alla saker som finns här. Men hur mycket utav allt det här har egentligen visats förut? Ja, det är ju bara en bråkdel. Här finns 50 000 föremål utöver det arkeologiska materialet. Och det är insamlat sedan 1861 och framåt, från det gamla stadsmuseets dagar. Och det är först i och med att vi fick det här nya huset för 10 år sedan som vi haft möjlighet att ta vara på det på ett riktigt sätt. På det gamla stadsmuseets tid så fick man ju föremål från intresserade personer, museets vänner, som donerade till museet sånt som man tyckte var spännande och roligt och intressant. Både kulturhistoriska saker och naturfenomen. Vi har en fin snäcksamling till exempel. Och mycket från andra världsdelar också. Just i dagarna har vi ju en kuriosautställning som beskriver den delen av våra samlingar. Men nu i modernare tider så samlar vi på ett mera systematiskt sett saker som har med länets historia och natur att göra. Dessutom så har vi en samordning mellan museerna så att vi inte samlar på samma saker. Men hur fungerar det om man skulle vilja se på något av de sakerna som bara finns här i magasinerna? Hur gör man då? Ja, då ska man helst ringa till oss först, för att vi har ju inte normalt öppet hus som vi kommer att ha nu i dagarna 3, utan då får man ta kontakt med en tjänsteman. Men samlingarna är ju till för allmänheten, så att det är inget som är heligt så. Bara att man kan inte gå fritt omkring bland dem själv. Som du förstår, det är ju ömtåliga saker mycket av det. Och förvaras här under kontrollerade former, både när det gäller ljus och klimat. Vi förflyttar oss ifrån basmagasinet och går in i textilmagasinet istället. För att titta lite närmare på vad som finns magasinerat där. Men vad är det för någonting som ligger här då? Det är föremål från 3 århundraden som jag nu ska lägga in i vagnar. Det är en solfjäder som är från 1700-talet. Det är en väska från 1800-talets andra hälft som visar då att det är en kvinna som har varit ute och rest och haft destinationen Uddevalla som slutmål. Så det sitter papperslappar här i botten då. Sen är det föremål från lantbruksmiljö, 1900-tal. Det är
yllekalsonger som mannen själv har stoppat som ägde dem. Det är på mamelucker som är lagade och lappade. Och visar på att det är viktigt med de här föremålen som vi kanske lite skäms över, men som är en stor del av livet. Men innan alla föremålen magasineras måste de konserveras, och det gör man förstås i något utav vårdrummen. Men hur vårdar man ett sådant här klädesplagg? Då har vi sett till att det inte finns skadeinsekter med. Vi har dammsugit dem. Och sen har vi gett dem olika typer av galgar beroende på vad de har för snitt. Om vi börjar med den här rosa kreationen här, vad är detta för någonting? Det är mammas lilla skära. Det är en klänning då som är från början på 1900-talet. Som vi har inte bara vårdat, utan den är även konserverad. Så den har gått igenom lite grundligare åtgärder. Sen så är det isytt här band i midjan för att avlasta de gamla upphängningsanordningarna. Och så har vi gett den en specialformad galge för att den är lite extra bred här utöver, och det är väldigt känsligt parti här uppe. Men den är inte så skör så att den inte kan hänga. Det är en bussarong som en mjölnare har haft här i Uddevalla-trakten. Den är lite intressant för att den har smock här på ett område, och det är inte så ofta man ser. Den har också då fått en extra bred rakare galge för att den ska hänga så slätt som möjligt här. Och så är det, som du ser, det är väldigt ett utbyggt axelparti här då, så det ska bli ett mjukt fall över. Och alla dessa föremål bevaras i så ursprungligt och orört skick som möjligt. Allt för att framtida generationens museibesökare och forskare ska ha möjlighet att se vad föremålen en gång i tiden har varit med om. Ja, så ser det ut alltså bakom kulisserna. Idag har det varit jubileum alltså, och mängder med vackra ord har sagts om det här Bohusläns museum. Bland annat att hon fortfarande är en föregångare nu 10 år efter det att hon invigdes. Stämmer det, Hans Manneby? Är hon fortfarande en föregångare? Jag frågar mig, så säger jag definitivt det. Många säger det, och jag menar att det är det också. Varför är det så då? Ja, det kan man fundera på. Det gäller säkert både verksamheten och huset. Hur huset är byggt och hur det disponeras. Öppettider, service, kompetens hos personalen, fri entré. Massa sådana saker tror jag. En vänlighet i byggnaden har jag hört sägas idag, att det sitter i väggarna någonting i Bohusläns museum. Ja, det har jag också hört, och det jag också hörde idag, det var ju Per Liljenberg som sa att det finns också en anda hos personalen, en vänlighet eller en serviceanda, eller hur man nu ska uttrycka det, som jag också tror betyder mycket, för att det är ju trots allt, oavsett hur mycket pengar och hur vacker byggnad du har och hur fina utställningar, så är det ju levande människor som servar, så att säga. Föregångare, ja, idag har, nu har diskussionen varit i tidningarna om de här bildäcken som finns utanför Bohusläns museum. Som är alltså en konstskapelse, eller vad är det vi ska kalla det för, Hans Manneby? Installation tycker jag är ett bra namn. Ja, och där du har rytit till idag för att du tycker inte att kulturnämndens ordförande har rätt när hon vill ta bort dem. Nej, det tycker jag ju inte att hon har, för att det strider mot alla principer och grundlagar vi har. Att man kan tycka vad som helst om konsten, det är självklart. Det ska alla göra. Man kan det gör jag också när det gäller den här utställningen. Vissa saker är mig fullkomligt likgiltiga. Andra tycker jag inte om. Vissa saker tycker jag är väldigt häftigt. Men det är ju en sak. Det är en annan sak att säga så här, att det här är inte konst. Det ska vi inte visa. Bort det. För att det måste finnas mer än en historiesyn. Mer än en konstsyn, mer än en syn på samhället och livet och människorna och allt vad du vill. Hur viktigt är det att ett så pass en präktig institution som ett länsmuseum vågar ge sig på sådana här saker som till exempel gamla bildäck som installation? Ja, det är ju en konstutställning som ligger liksom i framkanten av konstutvecklingen, om man kan prata om det. Jag tror att det är viktigt att det inte bara är de stora konsthallarna i de stora städerna. Varför ska inte vi ute på landsbygden, så att säga, landsorten, få se såna här saker? Jag tycker det. I framtiden så handlar det om bland annat ett hällristningsmuseum på Vitlycke. Mm. Tror du att det blir av? Blir det stort och märkvärdigt och fantastiskt, som ni säger?
Märkvärdigt och fantastiskt, det tror jag att det blir. Och jag tror att det blir av. När går sätter spaden i jorden för det? Jag tror att vi får besked efter sommaren, slutet på sommaren. Och i så fall så är det här sista året som vi kör verksamhet där uppe. Mm. Man ska ju minnas att det gamla huset är ju helt, det är ju inte funktionellt längre. Och sen planeras ett ekomuseum uppe i Svinesund. Och sen så pratar ni om att ni ska ha ett stort samarbete med Kattegatt Skagerrak. Vad betyder det? Ekomuseet betyder att vi har en museusatsning precis uppe vid gränsen. Möjligen på norsk sida, möjligen på svensk. Det är vi inte klara över. Ett samarbetsprojekt med Östfold. Och det är mycket spännande. Och Kattegatt Skagerrak. Det innebär att vi kommer att utöka samarbetet med norrmän och danskar. Vi länder så att säga runt Skagerrak Kattegatt kommer att utöka vårt samarbete. Det handlar med början i höst. Med seminarier, debatter, utställningar eller utbildningar. Kanske utbytestjänstgöring, allt möjligt. Och så Afrika då, afrikansk höst på Bohusläns museum till hösten. Ja. Börjar den 9 oktober. Det är ett annat drag i vårt internationella arbete med invigning av utställningen De första människorna i Afrika. Och invigs alltså av den kenyanske riksantikvarien den 9 oktober. Och då så kommer vi att få se de första stegen. Då kommer vi alltså få se arkeologiska fynd från Kenya som ni har fått låna. Ja, kopior, inte originalen eller? Både och. Både och? Ja, visst. Vissa stenar är alldeles riktiga. Mm. Vissa ben är kopior. Och det kommer finnas mängder med kenyanska människor här som kommer att berätta också om hur det är i Kenya. Tre, fyra kenyaner kommer upp hit och kommer att resa runt i skolorna och undervisa barn och så. Jag kan väl också säga då att detta är ju ett SIDA-projekt egentligen. Kulturellt utbytesarbete. Så Afrika kommer alltså att prägla Bohusläns museum till hösten och Afrika kommer också att prägla fortsättningen av den här sändningen om en liten stund. Men först så ska vi lyssna på vad några ur personalen tycker om sitt födelsedagsbarn. Jag tror att alla som kommer hit känner sig välkomna och väl till mods. Det utesluter ingen så att säga, utan vem man än är så passar det här bra. Finns det någon känsla i väggarna? Ja, det gör det. Och vilken är den då? Gärna antroposofernas. Om inte annat den milda vackra färgen som vi har här inne. Den tycker vi lägger sig som en len god balsam på själen på något vis. Det är värme i kåken som det heter. Materialen, färgerna, proportionerna är viktiga. Ni har ju varit med från starten båda två. Om ni tänker tillbaka på hur det var då och hur det blev nu. Mm. Kommentar. Ja, det var roligt ifrån början. Ja, och det blev ju mycket bättre än vad vi hade vågat hoppas. Allting fungerade bättre och det blev mycket mer omtyckt än vad vi vågat tro också. Mm. Är du stolt? Ja, det tycker jag. Ja, vi är jättestolta över det här museet. För vi tycker att vi har del i det allihop som jobbar här, precis varenda en. Ja, nu alltså över till Afrika. Vi ska börja.